så fin. Är den lagom nu? Eller räcker det nu? Duktig Frida är. Kan laga mat. Bra. Vad gör Frida? Vad gör du för något? Gör du mat till pappa? Vad gott det ser ut. Vad ska man ha till den här maten då? Ja. Titta vilken fin. Räcker den nu? Räcker den nu? Är det lagom nu? Du vill inte ha mycket jag till bilen.